tack för att du klickat på den här videon. Vi ska prata om runor. Järnåldersbokstäver som inte ser ut som våra. Precis, för de vi känner igen de kallas för latinska bokstäver. Och för att hålla ordning på dem så lägger vi dem tillsammans. Och det är det vi kallar för alfabetet. Men på järnåldern, här i Sverige och i Skandinavien, så använde man bokstäver som vi alltså kallar runor. Och de satte man ihop till deras alfabet som man kallade för futharken. Precis, och det fanns flera olika futharker. Men de vanligaste man använder som vi brukar se, det är den äldre och den yngre runraden. Den äldre runraden hade 24 stycken runor, medan den yngre runraden bara hade 16. Och den runraden använde man under vikingatiden. Och det kanske låter lite konstigt att ha så få bokstäver. Här i Sverige har ju vi 29 bokstäver i vårt alfabete. Men man gjorde helt enkelt så att man tog bort ett par stycken, eller rättare sagt slog ihop dem. Till exempel så blev I och E samma runa, P och B, K och G, O och U, beroende på hur de lät. Medan bokstaven R helt enkelt kom att få flera olika uttal. Precis, man hade flera. Och många av de här bokstäverna, de känner vi igen. Till exempel de här. Men varför är de så raka? Varför är de så kantiga? Jo, för att vi är ju vana vid att skriva på papper. Men det hade man inte på vikingatiden. Utan man använde istället för sten och trä. Ah, så materialet gjorde alltså att det var lättare att göra raka runor än att göra krumelurer och skrivstil som vi har idag. Precis så.